Bromästaren? Ja, just det. Jag får se på matsedeln. Ja, just det. Ja, vad är det för något gott att bjuda på idag då? Nästa matsedel. Ja, nu ska vi se. Nej, förresten, jag tror att jag skulle börja med en liten försiktning först. Men jag kan öppna fönstret om ni vill. Kanske jag kan göra det. Öppna fönstret? Nej. Det kan jag. Nej, jag tror att han har ett bort istället. Vad kan ni rekommendera? Jag har en som heter smaljusrutor. Eller en väskusruta. Det är väldigt gott med det. Det är väldigt gott det är det. Väskusruta, ja. Vad är det de då? Det är någon älgstuvning. Älgstuvning? Nej. Vad står det här? Friluftsgratäng? Nej, nej. Jag tror att jag vill ha något kryddstark. Ja, då har väl väldigt snark och bra grej. De kallas för... Lilla mitlåna, det är väldigt snarare som bra, men det är den. Det är den. Jag vet inte. Kommer ta in en sandyna kanske? Nej. Vad står det här? Mörlens vattenkör. Frävdörmar. Det var förskräckligt att skriva för den där kom i fönstret där borta. Han är inte plåtsnagarlåna, det heter han det. Tistasoppa, nej, det låter väldigt bra. Det går inte bra. Det. Nej, går det inte. Går det inte? Det går inte. Onsdag då. Men vi har fått en mål. Igår. Vi får en mål. Böckningfest är väldigt min idag. Böckningfest. Varför inte den då? Nil. Men sylt ut. Nil sa jag. Inte märsigt idag. Nil. Böckningfest, ja. Ja. Ja, ja. Jag tar det då. En nästa fräs. Och så har jag någonting att dricka med. Var mellanö, var mils nu. Rött eller vitt. En araf kanske. Ja, jag tar en mellanö. Är det kall då? Ja, väldigt kall. Det är en fräs. Mellan. Vill ni ha en sup? Men låt mig. Vill ni ha en snaps? Ja, jag kan ta en snaps också. Men det ska vara kall då. Men det är väldigt kall, det är den. Snabbt, det är väldigt kall nu, det är den. Är det sexa? Ja, det är sexa. En mellan, en snabbt, inga för ett glas, kniv mellan, mörkningsfläs, glas, kall, kniv, snabbt, nallig, en fräs, en snabbt, mörkningsfläs. Alltså, det är äntligen klart nu. Ja, just det. En fräs, en kniv, gaffel. Håvänster! Kan jag få betala den här jävla fettklumpen av dem? En ögonblick. Och fräsen smakar. Ja, nu smakar den alltså. Den smakar sågspån. Vad har jag kock för yrke egentligen? Jag snickar det. Ja, det gör jag faktiskt. Den är knappt smakar han är mjuk. Ont. Hör nu här, Homer. Ölen är alldeles varm. Ja, men det är den. Väldigt varm. Väldigt varm, det håller jag med om. Ja, det här kan ju inte få i sig. Nej, det här går inte. Det här är ju ingen snack. Det är bara kallt vatten. Ja, väldigt varm, det är det. Väldigt fint. Men vad spruten tar du vägen då? Och det lämnar ingenting så. Jag har det. Om jag säger så. Den räcker upp här. Jag har inte fått en dropp. Det är på hela dagen. Inte ens sjuk på hela dagen. Nu har jag inte fått det. Och den vill du förstås att jag ska betala då? Nej. Den kan jag betala själv. Varför gör det? Ur egen ficka, om man säger så. Jag känner efter betala. Jag känner efter. Jag har glömt plånboka hemma och den hade jag checkblock och allt. Det gör ingenting. Det gör det inte. Jag kan betala alltihop själv.